Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag är så hungrig. Ah, ge mig frukost. Vi köpte hönökakor igår när vi var handlade. Det räcker med en. Alltså det är alldeles för kallt i vårt kylskåp. Den här gurkan har liksom inte ens legat långt in i kylskåpet och den är fryst. De blir så äckliga när de blir så. Jag vet inte vem som har pillat på inställningarna. Det kan ha varit så att någon har råkat knappa till den där jävla knappen där någon av oss har liksom satt in någonting. Jag har faktiskt fixat till mig lite idag. Gjorde lite smink. Gjorde så här lite rosa. Rosa ögonskugga. Jag är inte i en bra period i livet just nu. Jag... Jag är ganska deprimerad. Alltså jag tror inte riktigt så här jag har kommit in i depressionen än. Men jag är där snart. Alltså jag känner av det så himla tydligt. Alla tecken är där och jag mår inte bra. Och det började... Alltså jag hade ändå nu ett skift i mitt humör där det ändå så här... Det ändå har mått bra. Jag hade bra rutiner och... Och så här, och jag ändå såg ganska positivt på framtiden. Men sen så började jag plugga och sen dess har liksom allting bara gått rätt neråt. Jag har ingen ork till någonting typ, jag orkar inte knappt ens gå upp på morgnarna. Jag orkar inte ta hand om min personliga hygien. Alltså, inget sånt, jag orkar knappt göra någonting. Jag... har jättenegativ syn på mitt liv. Alltså jag ser ingen mening med att göra någonting just nu. Ja, jag är väldigt trött. Sover dåligt, kan inte somna. Jag har varit sjuk väldigt mycket. Det var lite därför jag också så här ville börja med det här med att jag skulle försöka filma typ dagligen. För att då har jag ändå liksom ett mål med dagen, då har jag ändå någonting framför mig, en liten kaka liksom. ett litet mål som jag vill uppnå, jag vill filma och göra en bra vlogg liksom. Och då är det ändå någonting lite som får mig att gå upp, som kan få mig att göra min hudvård och duscha, alltså ta på mig kläder lite så här. Där är någonting som får mig att vilja göra någonting, för att just nu vill jag inte det. Jag ser absolut ingen mening med livet just nu. Då tänkte jag att försöka vända det här. För att jag känner fortfarande att jag har inte kommit in så djupt att jag inte kan göra någonting själv. Utan jag känner att just nu är det så pass milt att jag... kan försöka vända på det själv och försöka göra någonting bra utav det. Och därför tror jag att det kan vara bra för mig att liksom så här, försöka filma varje dag och försöka göra någonting. Så att jag känner att det är någonting meningsfullt med min dag. Och sen så hoppas jag verkligen att det också kommer bli väldigt mycket bättre när jag kommer få påbörja min medicinering. För att jag vet ju att det är det som... gör att jag mår dåligt. Anledningen till att jag börjat mår dåligt sen jag började plugga är ju på grund av att jag har ADHD. Och det är för att jag... Ja, alltså jag... Skola för mig är jättejobbigt. Jag kan liksom inte koncentrera mig. Jag kan inte sitta på en lektion. Alltså det är... Alltså jag klarar liksom inte av det. Och det är extremt jobbigt att så här dagligen sitta och bli... påminn över hur dålig man är och över hur dåligt man presterar, för att ens hjärna och ens kropp inte kan göra det jag vill. För det är ju inte så att jag sitter och tänker att jag vill inte lyssna, jag vill inte koncentrera mig, utan det enda jag sitter och tänker på hela tiden är att koncentrera dig nu, lyssna nu, glöm inte det här, var uppmärksam. Och så gör min hjärna helt tvärtom. Det är så jävla frustrerande och så jävla jobbigt. Och hela tiden blir påmind över hur dålig man är. För att det går ju liksom ut över
allting. Så jag mår jättedåligt och ja, men som sagt, jag försöker vända på det själv och jag försöker se positivt på att jag snart kommer att få börja på medicineringen och att det förhoppningsvis kommer att hjälpa mig. Men jag har verkligen haft så här riktiga baksteg de senaste typ 2-3 veckorna, för att eftersom det blir fel med min tid, min tid flyttades framåt och då blev det liksom så här, det blev verkligen bakslag för mig, för att jag mår jättedåligt, för att då har jag, jag är ändå det enda som liksom så här har fått mig att fortsätta har varit att nu har jag den tiden då, och sen när det liksom blir förstört så är det liksom så här, vad fan är meningen? Alltså varför ska jag ens fortsätta? Vad är meningen? Det blir ändå ingenting av det liksom. Och det är jättesvårt att komma ur de tankarna, för att det känns verkligen som att det kommer aldrig bli bättre. Det kommer aldrig bli bra liksom, och då är det liksom, varför ska jag fortsätta kämpa liksom? Jag hatar att plugga, så är det bara. Jag hatar att gå i skolan. Alltså jag har varit så nära på att bara ge upp och bara skita i det, bara hoppa av och bara nej. Jag vill inte göra det här liksom, för att det är så jävla påfrestande. Men jag pinar mig igenom det. Jag hoppas så himla mycket på att medicineringen kommer hjälpa mig. Och att det kommer vara lättare för mig att hantera. Så att jag kan pina mig igenom de här 2 jävla åren och bli färdig. Och sen får vi se vad jag gör efter det. För att jag vet ju liksom innerst inne att jag vill göra det här. Men det är så himla svårt. När allting bara går emot en att bara fortsätta. Alltså om man väl har varit deprimerad så vet man hur det känns. Och man vet när det liksom är på väg att komma tillbaka. För att man vet alla de här små grejerna som man gör. Eller som man inte gör egentligen. Som man gör i vanliga fall. Som så här totalt blir ointressant för en. Och man bryr sig inte om det. Även fast man vet att i vanliga fall så är det någonting som man bryr sig mycket om annars. Och det är så, jag vet inte, det känns som så här, alltså det känns som att jag är liksom en annan person som sitter och tittar på mig själv. Och jag bara så här kan peka ut alla små saker som jag gör som jag kan se. Alltså jag är så himla självmedveten, det är det som är det jobbigaste. Det hade varit lättare om jag så här inte visste vad som pågick och inte visste vad som är på väg att hända. Då hade det varit mycket lättare. Om man liksom hade varit helt ovis. Men nu är jag inte det. Och det är skitjobbigt. För jag vet ju liksom, jag vet anledningen. Alltså så här, det är jättejobbigt. Det är jättejobbigt att veta anledningen till varför någonting blir som det blir. Och det är jättejobbigt att veta att någonting är på väg att hända. Och sen då också inte ha makten att kunna göra någonting åt det. Det är det som är det jobbigaste. För att man tycker ju att om man vet de här 2 grejerna så borde man kunna stoppa det. Men ja, jag blir galen. Så är det bara. Macka med ost, gurka och Aromat. Jag älskar Aromat. Bästa kryddan. Jag hittade så här termoleggings. Tänker att det kan ju vara bra nu i vinter. Men jag vet inte. Kanske ska fundera på det. Okej, jag tänkte att jag ska visa allting som jag köpte på Rusta. Hej. Katterna bara så här invaderar mig nu när jag kommer hem. Med en påse, för det är jättespännande. Alltså gud, mitt hår har inte torkat överhuvudtaget. Det har typ fryst när jag var ute. Det var så jäkla kallt.
Jag tror nog ni kan se det på mitt ansikte. Jag är typ helt röd. Jag köpte ett sånt här kexchoklad. Och sen så köpte jag Snickers till Sebbe. Vi behövde duschkräm. Så jag köpte den här. Jag luktar på den i butiken. Jag tyckte den luktar gott. Inte för mycket liksom. Och det är så här jättestor förpackning. Så att vi har liksom duschkräm i flera månader framåt. För sånt är så jävla tråkigt att köpa. Jag köpte 2 deodoranter. Den här har jag börjat använda nu. Nivea. Jag tycker inte om den lika mycket som jag tycker om det jag har använt innan. Innan har jag använt Barnängens deo. Men jag har letat efter dem aslänge. Typ inte kunnat hitta dem någonstans. Men sen så såg jag att de har slutat tillverka dem. Så det är inte så konstigt att jag inte har kunnat hitta dem. Vilket är så synd för att det är min absoluta favoritdeo. Men gud, jag tappar nästan den. Men nu får jag använda den här istället. Sen så har jag varit lite sugen på att testa det här schampot och balsamet från L'Oreal. För att jag har läst jättemycket bra om det. Och de hade såna här extra stora på Rusta. Jag kommer inte riktigt ihåg vad de kostade. De kostar 39. Så det är ju billigare än schampot vi använder nu. Men jag har hört från jättemånga som har sagt att den här ska vara skitbra mot om man har hår som lätt får liksom knutor och sånt här. Och att man har frissigt hår och lite torrt hår. Att det här ska vara skitbra. Så jag ska testa. Jag har inte luktat på det förresten. Jag hoppas det luktar gott. Ja. Det luktar gott. Och sen så köpte jag den här hårinpackningen också som är i samma serie. Jag tycker ändå om att använda typ så här från samma serie för att då är det samma doft på alla produkter. För att jag kan tycka det är lite jobbigt ibland om man använder typ ett shampoo från ett märke och sen kanske ett inpackning från ett annat märke och så är det olika dofter och så luktar det bara så här 1000 olika saker i ens hår och jag tycker inte om det. Så jag gillar att hålla mig ändå till samma produkter. Det var därför jag köpte denna också. För det är också från samma serie. Det ska finnas någon form av leave-in som är typ som en leave-in-kräm. Som också är i den här serien. Men de hade inte den på Rusta. Men jag köpte den här istället. Frizz Killer Serum. Och det är även ett värmeskydd. Jag ska lukta på den också. Ah! Ja, den luktar samma också. Skitbra. Men den här lät intressant. Ett serum som man bara tar i. Leave-in. I blött hår. Antifrizz. Även då värmeskydd skitbra. För då kan jag bara ta i det här. Jag tycker om att föna mitt hår. För ofta så tvättar jag ju håret på kvällen. Och så ska jag gå och lägga mig. Och jag vill inte gå och lägga mig med blött hår. För att det kan skada håret väldigt mycket. Så då tycker jag om att föna det. Så då kan jag ha i denna. Men igen, jag ska testa den här lilla serien från L'Oreal. Och så får jag återkomma senare vad jag tycker och tänker om det. Om jag tycker det fungerar bra eller inte. Jag tycker ju om produkterna som jag använder från Garnier jättemycket. Men det är kul att testa nytt. Och de här är faktiskt billigare. Nu blir jag jättetrött. Alltså jag har varit borta ganska länge för... Alltså det tar tid när man ska ta bussen. Det tar typ så här 5 minuter att köra ut dit. Medans det tog typ så här 40 minuter för mig att ta mig ut dit. För att jag missade precis bussen. Och så fick jag vänta på nästa buss. Jag orkade inte vänta länge på bussen när jag hade varit på Rusta. Så jag gick till en annan busshållplats på andra sidan Väla. För att ta den bussen som stannar precis utanför vår lägenhet. Men ja, jag fick vänta där också. Typ en halvtimme, så det har tagit jättemycket längre tid. Det är det som är det tråkigaste när man tar kollektivtrafiken. För att det tar så lång tid. Men skitsamma. Jag är hemma i alla fall. Och jag hade inget bättre för mig, så... trött! Ah.
jag var tvungen att fixa lite med en vlogg för att jag hade laddat upp den och sånt här. Men sen så kom jag på att jag har ju glömt att så här skriva alla taggar och sånt som man behöver göra. Jag hade glömt att tidsinställa den för att det ska bli offentlig imorgon och sånt här. Men nu är det fixat och klart så att den bara ska kunna komma upp imorgon utan några problem. Jag väntar bara på att Sebbe ska bli färdig med det han gör. Så ska vi spela lite Valorant. Och sen så tror jag att vi ska jag vet inte, antingen att vi äter först och sen går ut och går, eller om vi går ut och går innan vi ska äta. Innan kan man. Innan. Ja, det kan vi göra om du vill. Ja. Ja. Så ska vi bara ut på en liten promenad för att få lite frisk luft. Jag har faktiskt redan fått ganska mycket frisk luft idag. Men man kan aldrig få för mycket. Ska klä på mig lite bättre i alla fall när vi ska ut sen. Jag behöver köpa en mössa. Sen jag kanske kan göra det nästa vecka eller någonting. För att jag vill ha... Alltså jag har ett väldigt stort huvud. Så jag vill ändå ha en mössa som liksom... Alltså som sitter bra, som inte sitter så jätteslickat. Som ändå liksom passar bra. Och så ska den vara ganska... Alltså typ bara helt svart och så här en tjock kant typ som går upp ganska högt. Och bara så här, ingenting, ingen hög mössa, bara så här platt typ. Mm. Nej, nu har jag bomben. Iraki. Nej, Iraki. Så vi tog det på stugan nu. Där ligger jag framme. Hallå, här. Hon hade ju en kocken. Oj, förlåt, Siri. Kolla så himla mörkt det är. Alltså det ser ljusare ut på här på kameran. Men i verkligheten är det svinmörkt. Och klockan är liksom 4. Så jävla deprimerande. Ja. Hatar vintern. Så varmt ute. Varmt. Ja, gud vad varmt ute. Så kallt ute. Jag har svettat som fan hela vägen. Kolla på mig. Jag är illröd. Alltså. Vad söt. Nej. Vi äter samma till middag idag igen. För att det var så sjukt. Good. Actually, before I embarked on the family dreaded trip, nu har jag testat att föna håret med den här nya. Och jag tycker det blir fint. Håret ser liksom glansigt ut. Den var enkel att applicera. Den luktar väldigt mycket dock. Det tycker jag inte om så mycket. Håret är inte frissigt. Den känns inte i håret liksom. Den tynger inte ner håret. Och den lämnar heller inte någon typ fettig yta på håret. Ibland tycker jag att vissa stylingprodukter gör det. Att håret ser fettigt ut. Även fast man precis har tvättat den. Så jag har bra första intryck av den här. Jag fryser jättemycket. Men jag märkte nu, för jag kände på elementet när jag har satt där och fönat håret. Värmen är på nu i alla fall. Alltså det är ju någon sån här central värmegrej. Som mäts liksom ut. Där är någon mätare utomhus. Så det måste ju liksom vara tillräckligt kallt liksom dygnet runt för att värmen ska gå på. Så det brukar vara en period, typ i en månads tid, då det är svinkallt i vår lägenhet. För att det har liksom inte hunnit bli tillräckligt kallt ute för att värmen ska gå igång. Men det är fortfarande väldigt kallt. Så
Så det brukar vara så här en månadstid där man lite får stå ut med att det är svinkallt. Förra året så sov jag ju med typ 4 lager kläder, täcke, filt. För att jag frös så himla mycket. Men det har jag faktiskt inte gjort i år. Men det har också varit en väldigt, väldigt mild höst. Alltså här i Skåne har det ju inte ens räknats som höst. Utan vi har ju haft sommar. Meteorologisk sommar. Ska jag sälja vad vi kan man? Ja. Stämma. Tar du stämma? Ja. Siri. Siri. Kom här. Kom här. Kolla, ibland är du så himla duktig på att bli kammad sen. Stämma. Säg vad det är så går så. Kom. Du är duktig. Ja. Ja, det är du. Oj. Ska du låtsas som att du inte gillar det också? Jag vet ju om att du tycker om det. Oj, oj, oj. Vad fin du blev. Vad fin du blev. Du purrar ju. Hon kan inte riktigt bestämma sig. Men jag tror det är den som har uppmärksamheten. Ja. Hon känner att men det är mig det handlar om nu. Ja. Så. Vänder jag. Är det så? Är det så? Vad fin du blir. Fin du blir. Jo. Jo. Så. Kom här. Men fortsätt att du gör så då, din dumme jävel. Jätteduktig, Selma. Jätteduktig. Du slog huvudet igen typ 4 gånger. Ta godis. Selma. Selma. Ska jag ta godis? Selma. Ska jag ta godis här? Ska jag ta en nu? Eller, Selma. Selma. Jag vet inte om det är godiset eller kandingen mest faktiskt. Jag vet faktiskt inte. Jag tror Siri gillar båda faktiskt. Jag tror att hon inte kommer att bli kammad runt ansiktet. Ja. Och sen så tycker hon om att äta godis. Men eftersom hon inte vet skillnaden på vanlig mat och godis så... Nej, det kan jag inte. Nej, jag vet faktiskt inte. Ja, duktig Selma. Men du får inte ta godis själv. Jag tänker att jag avslutar vloggen nu. Tack så mycket för att just du har kollat. Glöm inte att prenumerera och lämna gärna en kommentar. Ni alla får ha det så jättebra så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!